Maskera alla ytor som inte ska målas. Finns det möbler kvar i rummet måste de täckas över ordentligt. Spackla igen eventuella hål och ojämnheter. Låt spacklet torka och spackla en gång till där spacklet sjunkit in. Slipa de spacklade ytorna. Rengör vid behov tak och väggar. Sparmåla med pensel i alla vinklar och hörn. Måla taket 2 gånger. Väggarna grundmålas 1 gång. Måla därefter väggen 2 gånger. Använd gärna en liten roller vid utåtgående hörn. Tänk på att du får bäst resultat om du rollar uppifrån och ner. Roller och pensel bör förvaras i en tätslutande plastpåse över natten.